Första som hade åkt ut hade varit ett GLHF som betyder good luck, have fun. Så startar man alla matcher om man är polite kille eller tjej. Tar vi oss vidare till den här väggen här då. Då använder man en så kallad boost. Och det är när en person i spelet duckar, sätter sig ner och den andra personen hoppar upp på den och hoppar själv. Då kommer den andra personen resa sig under, stå på hans huvud och kommer över. Har vi bårar här, alltså det kan man egentligen reflektera över när man carryar någon, när man bär någon i spelet. Det är när någon är ganska dålig och man själv spelar bra och man är på samma lag och man gör allting för det. Då kan man säga det, då bär man dem på en bår, man carryar dem. Det här symboliserar matchen egentligen. Sen de här däcken då, de är ganska tunga. Så att då skulle man behöva en hiton helt enkelt som tar dem här. Och du vet, lyfter dem och är stark och klarar dem. Det är ingen bana för att campa här, utan här gäller det att röra sig fort. Det är en riktig rush rakt igenom helt enkelt. Ja, när vi åkte på torsk så brukar vi säga GG, good game helt enkelt. Ibland blir man ju bara så förbannad som man ser inte ett smack och sticker. Och det är ju ganska omoget egentligen, men det har ju man gjort när man var lite yngre. Men nu för tiden så gäller det att hålla god klass och tacka för matchen alltid.